Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport och Sporthallens Hönsta här. Och vi fortsätter att prata med Helton-profiler och Frida Alm, välkommen. Tack. Du är från en handbollsfamilj. Ja, det är, eller från en handbollsstad kan man säga också, från Uddevalla. Och hela familjen har hållit på egentligen. Både mamma och pappa har varit både tränare och spelat själva. Och även systrarna har hållit på. Så det... ja, du kom in med en gång i handbollen. Hur ung var du när du började spela? Förmodligen innan jag kan komma ihåg, men var väl 5 när jag började spela med min stora systers lag där. Men sen kastat boll har jag säkert gjort sen jag kunde. Var det någon annan sport också då? Eller var det var handboll som gällde i Uddevalla? Ja, det är ju mycket handboll, men sen vi höll på med allt möjligt när vi var små för att prova på allt. Men till slut blev det ju handbollen ändå som vi valde, både jag och mina systrar. Tidig debut i elitserien gjorde du också? Ja, jag fick ju prova på där. Det var ju när vi var uppe med kroppskultur då. Så fick jag ju komma in som, till början med var det en lite avlastningsspelare. Hoppa in och göra lite inhopp. Och sen blev det mer och mer spel. Varför blev det Karlstad sen då? Ja, det var väl egentligen Thomas Dunder som frågade om jag var sugen på att flytta hit. För jag hade varit ute och rest lite grann. Och så kom hem egentligen mitt i en säsong där. Och... så kände jag för att hitta på något nytt och tyckte det var lätt roligt att flytta hit. Så. Och till att börja med så var ju det en tillfällig så, eller säsongen ut kan man säga. Men sen så har jag blivit kvar nu i 4:e säsongen helt om, så jag trivs bra. Ja, hur trivs du då? Jo, men jättebra. Så det är väl därför jag blir kvar förmodligen. Jag trivs jättebra med laget och det har blivit så säsong efter säsong att alla har blivit kvar igen. Eller de flesta då, stormen blir kvar. Så då har det varit roligt att fortsätta tycker jag. Så har du en syster som spelar som proffs också? Ja, hon bor i Danmark och spelar i Esbjerg just nu. Har ett år kvar där. Även i landslaget då? Det kan bli OS för henne kanske? Ja, vi hoppas ju på det nu. Själv är också då, du har haft en väldigt bra utveckling i Helton och bär många minuter. Ja, jo, men jag har fått mycket förtroende till att spela och ja, det är roligt. Lite problem med skador också, en rygg här bland annat. Hur ser det ut idag? Ja, det är ju, förra säsongen hade jag ju väl... egentligen problem hela säsongen med det där med ryggen. Men det är inget som hindrar mig från att spela match då. Men det kanske hindrar mig lite från att träna på som jag ville och utvecklas på det sättet som jag hade önskat. Men kunde vara med och spela match och träna så gott det gick då. Sommaren är det då med ny tränare och så tycker du? Ja, än så länge verkar jättebra tycker jag. Och det är många bitar som har fallit på plats nu ganska snabbt tycker jag. I och med att vi blev klart med ny tränare och så då. Så att hittills tycker jag det känns väldigt bra. Själv då, vad sätter du för mål här då, inför vintern? För min egen del eller för laget? För din del. Oj, jag vet inte, mål har jag inte funderat så mycket över så. Du spelar ju 60 minuter varje match har du gjort några år. Ja, och det blir förmodligen inte. Och det är ju inte egentligen det man kanske önskar. Utan man vill ju att det ska vara konkurrens i laget. Och att man ska, ja, men man ska få ta sin plats som man säger. Visa att man vill ha den och sådär. Så att det är klart, jag kan tänka mig ta mindre speltid om vi får ett starkare lag. Så att, men jag vill ju... bli så bra jag kan man väl säga som mål i så fall då. Se hur bra jag kan bli. Du har ju varit i en elitserieklubb då förut, kroppskultur. Vad tycker du helt har hänt med? Det har ju hänt mycket med helt de sista åren som du har varit där också. Ja, det har det ju såklart. Det tar ju tid att bli en elitserieförening. Alltså även det här runt omkring. Även om laget spelar elitserien och hänger kvar nu så är det ju klart. Man måste ju, hela föreningen måste ju växa in i det. Och det tar ju säkert tid. Och det känns som helt att de vill skynda långsamt lite grann med det. Och det tror jag säkert är bra på sikt. Är det något annat än handboll som gäller? Eller är det jobb och handboll som är din grej? Ja, det, alltså, när jag ska spela då, är det ju, då vill jag ju vara med 100. Så att, så är det. Sen, tidigare har jag varit ute och rest en del och gjort lite annat. Men det är ju lite så att när jag är med då är jag med fullt ut. Och så, annars så kliver jag åt sidan och gör något annat. Hur går det för laget i vinter då tror du? Jo, jag tycker det känns väldigt lovande än så länge och tanken är ju att ta nästa kliv. Och det är ju slutspel då.
Frida Alm, niometerspelare Helton, tack för att du tog dig tid och lycka till här under vintern. Tack så mycket. Till den andra då, ni fortsätter väl att se på Glimt Sport och följer oss på sociala medier som till exempel Facebook och Instagram. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss.